av här. Vi ska börja med att hälsa till grabbarna på Krökatorpet i Ingeborga, i Skåne. Tjena grabbar. Tack för senast. Då var det dags för Det var greven som skickade sin grabb till Frankrike och Paris. Alltså, jag nu som jag när jag var ung. Lev livets glada dagar i Frankrike, så. Och behöver du pengar så telegraferar du hem, men skriver ingenting som mamma hon ser någonting utan vi kallar det jaktarrende. Mm. <laughs> mycket riktigt efter en vecka så kom det en räkning, 10 000, Så Gick det några år så kom det en räkning till, jaktarrende, 10 000. Så gick det några år så kom det en till på 10 000. Då tänkte greven, nej nu får vi lugna ner honom lite. Så han telegraferade till honom och skrev ”Arrendera billigare jaktmarker”. Efter en vecka kom räkning. Jaktarrende, 200 kronor. <laughs> och ett par dagar senare, 200 kronor, jaktarrende. Sen var det tyst en hel vecka. Sen kom räkning. Rengöring av vapen, 100 kronor. <laughs>